Ja, det är bara för att famla. Ja, men det är fan jävligt bra. Det är fan för att famla. Ja, hörru, kom här, ska jag visa en sak. Ja, det är det nog. Men det är coolt att den står helt orörd nästan. Ja, den kan ramla. Gäddskinn. Eller något. Filma. Nej. Jo, orrskinn. Nej. Nej, en stor. Är det? Vad är det? Vad är det för något? Eller? Det är en orrskinn. Nej, är det? Sluta. Amanda, kom. Nej, jag går härifrån. Kom och filma. Du, kom och filma. Nej. Ja, men det är lugnt, det är bara ett skinn. Nej. Det är bara ett skinn. Jag lovar. Kom närmare. Nej. Ja, men det är bara helt torrt. Ja, men här då, här finns det ormar i den här. Nej, fan, det är lugnt, kom. Ja, jag tror att vi har hittat ett ormskinn här. Jag undrar lite om det var en fisk först, men... Ja, det är det. Hur ser du det? Är det orm? Nej, det är fisk. Det ser ni väl? Hur ser vi det? Nej, jag tror det är orm. Nej, det är fisk. Ja, men varför är det en fisk för? Jag ser att det är fisk. Ja, men du fjällar väl bara av? Skinnan. Vadå skinnan? Eller vad det heter. Man drar väl av skinnen liksom? Eller alltså fjällen? Ja, jo, men det tror jag. Jag tror det är helt klart ett ormskinn. Och ormar är ju lite så här fjälliga. Det går ju inte att klappa en orm åt fel håll. Det är ormskinn. Ja, visst är det väl det? Ni läsare skulle kunna skicka in och berätta vad ni tror det kan vara. Jag tror på ormskinn. Ja. Sen var det på orm du vet. Vad var det? Ta det här nu. Vad är det nu? Jag får panik. Nej. Om det är orm. Jo. Nej, men det är bara skinn. Vad fan? Känn på det. Det är så strävt.